Hagamannen Niklas Lindgren har avtjänat 9 år av sitt 14-åriga fängelsestraff och i slutet av juli släpps han på fri fot genom de här portarna på anstalten Skogome utanför Göteborg. Han kommer då ut i ett samhälle fullt av förakt mot hans gärningar som han begick under flera års tid i Umeå. Frågan är om han någonsin kommer kunna återvända till ett fungerande liv med arbete, vänner och fritid. Ja, att avtjäna ett fängelsestraff och komma tillbaka till samhället när man är dömd för sexualbrott är ju en minst sagt en stor utmaning. Men jag skulle ändå i ljuset av liksom de svårigheter som finns, som jag tror att var och en förstår väl, så skulle jag ändå vilja säga att för ett ganska stort antal individer jag har träffat under årens lopp, så har livet ändå blivit drägligt, och det finns en stor del ändå, eller en del av de här personerna som faktiskt kan leva ett välfungerande liv med relationer och arbete och så vidare. Men det är ju någon form av balans också mellan individens egen förmåga och samhällets möjlighet att ge rätt stöd. Förutom att sexualbrottsdömda har utsatt sina brottsoffer för stora lidanden, så har en del av dem gjort så pass allvarliga brott så att även andra personer drabbas av rädsla och otrygghet, något som rör upp känslor bland allmänheten. Jo, det finns en inbyggd svårighet hos alla, tror jag, att förhålla sig till den här typen av handlingar som ofta innebär ett sånt stort lidande, framförallt för den som är drabbande. Och det här är jättekänslor hos var och en, skulle jag vilja säga. Skulle du säga att man någonsin kan sona sina brott eller bli förlåten för sina brott om det handlar om avskyvärda brott i samhällets ögon? Mm. Jag tycker att sona sitt brott och att bli förlåten, det är två olika saker. Man kan avtjäna ett straff för ett brott man har begått och ur liksom samhällets ögon då vara sona, så att säga. Men för den som är utsatt så kanske det ändå aldrig är möjligt att förlåta. Och det kanske inte heller är rimligt att kräva det. Det är inte samma sak som att det inte finns, att det inte är någon idé, så att säga, att ta på sig ansvar. Utan att vi jobbar, tycker jag, i det terapeutiska rummet och inom ramen för programverksamhet mycket med att få klienterna att ta ansvar. Sen kanske det i förlängningen inte innebär att man kan förvänta sig att bli förlåten. Men att man kan liksom försonas på något sätt med att det här har hänt och ta ansvar och på så sätt försöka bidra till att ändå gottgöra.